fortsätter med interpellationsdebatten och med socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraternas svar på interpellation 308 av Martina Johansson, Centerpartiet, angående socialtjänstens utredningar av barn och ungdomar. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Martina Johansson har frågat mig om jag avser att ge våra nationella myndigheter i uppdrag att utreda vilka kompetenser som behövs för att genomföra barnsamtal på ett adekvat sätt. Martina Johansson har även frågat mig om jag avser att ge våra nationella myndigheter i uppdrag att ta fram tydligare riktlinjer för genomförandet av utredningar som bygger på evidensbaserade metoder för att skapa likvärdighet i hela landet. Beslut i ärenden rörande barn förutsätter ett gediget underlag. Oavsett ifall beslutet fattas av en socialnämnd eller av en domstol bygger ofta underlaget på en utredning från socialtjänsten. Betydelsen av att sådana utredningar håller hög kvalitet kan därmed inte överskattas. Hur socialtjänstens utredningar gällande barn ska genomföras följer av lag. När det gäller barn som kan vara i behov av skydd eller stöd har socialnämnden ett långtgående utredningsansvar. Varje barn ska ges möjlighet att vara delaktig i frågor som rör henne eller honom. Barnet har rätt till relevant information, rätt att komma till tals och rätt till inflytande utifrån sin ålder och mognad. Att socialtjänsten samtalar med barnet är nödvändigt för att säkerställa barnets möjlighet till delaktighet och för att säkra kvaliteten i bedömningar och åtgärder. Insatser inom socialtjänsten ska vara av god kvalitet och personalen ska ha lämplig utbildning och erfarenhet. Det är även viktigt att evidensbaserade metoder används inom socialtjänsten. Ett exempel är arbetssättet Barns behov i centrum, förkortat BBIC. Det innehåller en struktur för handläggning, genomförande och uppföljning av myndighetsutövningen med fokus på barnet och dess behov. Alla Sveriges kommuner har licens för att arbeta med BBIC. Socialstyrelsen har i uppdrag att stödja huvudmän och yrkesverksamma inom den sociala barn- och ungdomsvården. Socialstyrelsen har tagit fram kunskapsstöd för yrkesverksamma inom socialtjänsten som möter och samtalar med barn. Myndigheten för familjerätt och föräldraskapsstöd har också tagit fram handläggningsstöd om riskbedömningar i utredningar om vårdnad, boende och umgänge. Det finns således redan idag på många områden stöd för socialtjänstens anställda i deras arbete. Beredningen av betänkandet Hållbar socialtjänst, en ny socialtjänstlag, pågår för fullt inom regeringskansliet. I betänkandet föreslås att nuvarande bestämmelse om barnets rätt till information kompletteras med en bestämmelse om att informationen ska anpassas till barnets ålder, mognad och hennes eller hans individuella förutsättningar. Den som lämnar informationen ska så långt det är möjligt försäkra sig om att barnet förstått informationen. I betänkandet föreslås även att det ska bli möjligt att tala med barn utan vårdnadshavarens samtycke under förhandsbedömningen. Utredningen föreslår att lämplig myndighet ska få i uppdrag att ta fram ett stöd att användas för dessa samtal. Utredningen föreslår dessutom att det ska införas ett lagreglerat krav på att verksamhet inom socialtjänsten ska bedrivas i överensstämmelse med vetenskap och beprövad erfarenhet. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Martina Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack fru talman och Lena Hallengren för svaret. Jag vill inledningsvis bara nämna att det just nu pågår en kampanj mot Sverige när det gäller där det påstås att myndigheter stjäl barn, kidnappar barn. Det är någonting som jag inte står bakom och det är inte sant att det är så det sker i Sverige. Och jag och ministern, vi är överens om att utredningar som gäller barn och ungdomar kräver ett gediget underlag och att man inte ska underskatta vikten av den höga kvalitet som behövs. Och mycket av det arbete som sker inom socialtjänsten, det är väldigt bra. Det finns väldigt mycket bra medarbetare som gör ett fantastiskt arbete. Men jag ser ändå ett behov av att förbättra. Och då handlar det om för min del att se hur kan vi stötta genom att öka kunskapen och när det gäller hur man samtalar med barn eller intervjuar barn.
Vi har en lagstiftning som säger att vi ska göra det. Men vi behöver också ge stöd till hur man genomför de här samtalen och intervjuerna så att de faktiskt blir barnens berättelse. Och detsamma när det gäller övriga delar i en utredning. Att de blir evidensbaserade så att vi vet att de görs på rätt sätt. Och det är väl här skillnaden är mellan mig och ministern. Att jag ser ett behov av att vi nationellt faktiskt samlar ihop de här sakerna. För att se till att barn och unga kommer till tals på ett enhetligt sätt. Med en enhetlig utbildning. Inom polisen så finns det ju idag specialutbildningar för de som faktiskt intervjuar barn. Som antingen är utsatta för brott eller vittne till brott. Men motsvarande typ av utbildning finns inte inom socialtjänsten. Och det är det jag ställer mig frågande till. För de är ju en väldigt viktig grund i de utredningar som görs när det gäller barn. Både när det gäller vårdnad, boende och umgänge. Men också när det handlar om ett barn eller en ungdom ska omhändertas eller inte omhändertas. Och det är ju så att det är för mig väldigt viktigt att barn har rätt att komma till tals. Det finns ett exempel i Norrköpings kommun där man tillsammans med en forskare för ett antal år sedan tog fram en intervjumetodik att använda i sina barnintervjuer. Nu kan inte jag, är inte kompetent nog att uttala mig om just den metoden är den bästa som finns. Men den finns där. Och finns det fler sådana metoder i Sverige som används i våra kommuner så ska vi ju lyfta upp dem och se till att alla som jobbar med detta får den kunskapen. Idag utbildar Norrköpings kommun andra kommuner i sin egen metod. Det här tycker jag borde vara ett nationellt tag så att vi jobbar så att det blir enhetligt i hela landet. Och min fråga var om ministern avsåg att ge uppdrag att utreda vilka kompetenser som behövs för bland annat barnsamtal. Jag upplever inte att jag har fått svar på den frågan och jag har även lyft ett konkret exempel på vad jag är ute efter att få en enhetlig metod. Tack. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Martina Johansson. Jag tycker det här är ett bra exempel på att interpellationsdebatter inte alltid handlar om debatter man har olika uppfattningar utan där man faktiskt belyser väldigt angelägna samhällsområden eller frågor. Och jag ska utveckla det. Jag vill också tacka för att interpellanten börjar med att understryka att den desinformation som nu sker i Sverige, den desinformation som blir en kampanj mot dem som arbetar oförtrutet varje dag för att se till att stötta barn och deras familjer. Det är väldigt obehagligt och för deras skull så tänker jag att de ska känna att de har alla stöd. Men de har många gånger tufft arbete och det här gör sannoliken inte saken enklare. Men när vi kommer till frågan om vilka metoder ska man använda då för att försäkra sig om att man att det blir barnets berättelse som verkligen kommer till del och kommer fram. Så vill jag gärna berätta att det på senare år har genomförts en lång rad satsningar för att kunna säkerställa kvaliteten både i själva vården men också i placeringen av barn och unga. Socialstyrelsen har ett uppdrag sedan 2020 och det gäller också under innevarande år att stödja huvudmän och yrkesverksamma inom den sociala barn- och ungdomsvården för att kunna främja både kompetens, stabilitet och kvalitetsutveckling. Och det är inte också en förlängning av ett uppdrag som sedan 2018, så det här är verkligen prioriterat för regeringen och för Socialstyrelsen att göra. Det är viktigt att stärka kompetensen hos de professioner som möter barn, som utreder barn. Det finns kunskap idag hos myndigheterna. Det gäller ju framförallt Socialstyrelsen och MFOF, Myndigheten för familjerätt och föräldraskapsstöd. De tar fram kunskap som ska spridas till yrkesverksamma. Socialstyrelsen har tagit fram kunskapsstöd för yrkesverksamma inom socialtjänsten som möter och som samtalar med barn i olika avseenden. MFOF har också tagit fram ett handläggningsstöd som handlar om riskbedömningar i utredningar om vårdnad, boende och umgänge. Regeringen har också givit SBU, Statens beredning för medicinsk och social utvärdering, uppdrag att bidra med, som det heter, stöd och handledning till socialtjänsten så att praktiker och tillämpare kunna systematiskt söka, värdera och använda vetenskaplig kunskap inom socialtjänsten. För det ska inte underskattas, behovet av att använda sig av vetenskapligt beprövade metoder och kunskap. SBU ska också sammanställa det vetenskapliga underlaget när det gäller utredningsmetoder för barn och ungdomar.
som utreds inom socialtjänsten, ett uppdrag som de har och som pågår i ytterligare ett år. Det är väldigt viktigt att den kunskap som finns, att den sprids och att den tillgängliggörs hos de som är yrkesverksamma. Och jag säger inte att man inte kan göra mer, men det är ett gediget arbete som pågår för att se till att både bygga kunskap hos de enskilda men också dela med sig av de metoder som anses vara vetenskapligt prövade och väl beprövade och med goda resultat till andra delar av socialtjänsten. Tack. Tack så mycket, Martina Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack för den informationen om vad som sker. Och det är klart att det finns många olika råd och stöd och handledning till de som arbetar. Men jag ser ändå att det finns inte någon enhetlig inriktning. Och när jag pratar med olika medarbetare inom socialtjänsten, när jag pratar med deras samarbets... Nu tappar jag namnet på vad föreningen heter som de jobbar i. När jag pratar med forskare inom socialt arbete så saknas det en enhetlighet. Och som också är både beforskad inför, men också att man följer upp på ett vetenskapligt sätt tillsammans med socialtjänsten. Hur det här funkar i praktiken och hur det upplevs. Ta intervjuer med samtal med barn till exempel. Upplever de verkligen att de får komma till tals? Att man lyssnar på dem? Sen är det vuxna som ska ta besluten. För det kan vi inte lägga det ansvaret på barnen. Känner att jag får inte riktigt svar på det jag är ute efter, att få den här enhetligheten. Och BBI, eller barnens behov i centrum, som ministern tar upp i sitt första anförande, ja, det är ju en struktur för hur du gör en dokumentation och vilka delar. Men den strukturen fastställer ju inte hur du jobbar med samtalen och fastställer vems bild det är som är gällande. Vilka risker som barnet utsätts för. Tillsammans med den ena eller den andra föräldern. Eller vilka risker som barnet utsätts för om den inte träffar en förälder. Eller vilka risker barnet utsätts för att vara i en familj eller inte vara i familjen. Eller vilka insatser som kan behövas. Och det är ju mycket som sker. Men jag tänker att har vi enhetliga metoder som är lika i landet, så stärker det också våra medarbetare i socialtjänsten som gör det här svåra arbetet. För precis som Lena Hallengren säger så jobbar de här varje dag för att fatta bra beslut. Och då behöver de ju också få en trygghet och en oerfaren medarbetare som är ny. Hur ska den orka stanna i yrket om den inte har någonting att hålla sig i när den tar de här tuffa besluten som det faktiskt är? Och det finns ju olika metoder som sagt. Men vilka är de bästa? Vilka är det vi rekommenderar våra kommuner att använda? Så för att som sagt att stötta de här svåra besluten som handlar om, ska vi sätta in en frivillig insats? Ska vi omhänderta ett barn? Ska vi inte omhänderta ett barn? Vilken förälder är den bästa föräldern om inte båda föräldrarna är det bästa? Ja, då behöver vi nationellt stödja de här frågorna. I den budget som Centerpartiet la i höstas så har vi avsatt medel för att kunna förstärka det här arbetet. För att kunna nå hit. Att påbörja det arbetet. Att samla ihop och bestämma oss för vad är det som är det bästa för Sveriges barn och unga. För det är det vi ska ha i fokus. Tack. Tack så mycket. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, utan tvekan ska vi ha barn och ungas bästa för ögonen. Vi har ju gemensamt gjort en hel del satsningar de åren som vi har samarbetat som handlar om såväl satsningar på socialtjänst men också satsningar på kommuner. Jag vill också understryka att, eller så här, om det finns en enda metod som alla borde använda, jag kan inte svara ja på det, utan det är väl snarare så att det finns flera metoder, men det finns förhållningssätt som man förväntas använda sig utav. Och dels så är det klart att det spelar roll i all vår myndighetsutövning att barnkonventionen är lag. Vi har ju arbetat efter barnkonventionen sen vi ratificerade den, men det har gjort skillnad att barnkonventionen nu är lag, vill jag gärna understryka. Det gör ju att kunskapen, jag skulle säga
suget och intresset att verkligen förstå och sätta sig in i hur barnkonventionen påverkar den egna verksamheten och det egna myndighetshandläggandet. Det är väldigt stort och det gäller ju inte minst socialtjänsten. De ska också ha rätt förutsättningar för att kunna jobba i socialtjänsten, och det har vi ju redan varit inne på här under den här interpellationsdebatten, att det är en tuff uppgift man har, och det är många intressen, och naturligtvis så är det barnets bästa som ska vara i centrum, och inget barn som sen hamnar i en situation där man kanske behöver bli placerad ska få en situation som är sämre än den man hade innan. Lagen säger ju att socialtjänsten ska ha god kvalitet på sina insatser. Också att man ska både systematiskt och fortlöpande utveckla och säkra den kvaliteten. Jag sa det innan att SBU har ju ett uppdrag också att samla, både se till att sammanställa det vetenskapliga underlaget när det gäller utredningsmetoder och se till att det också finns tillgängligt. De har det uppdraget till och med den 25 februari 2023. Så det är ett pågående uppdrag. Men kompetensutveckling har ju också, alltså det är ju liksom ständigt pågående arbete, vill jag gärna säga. Så att det betyder inte att vi ska vänta till 2023 när man får ett stöd i sitt arbete. Men kanske är det som interpellanten möjligen får efter en sammanställning av det vetenskapliga och tillgängliga underlaget. Återigen, det finns kunskapsstöd för yrkesverksamma, och både Socialstyrelsen och MFoF har de här uppdragen i grunden. Det känner jag stor förhoppning och tillförsikt till. Mer kan förstås alltid göras. Så är det. Tack så mycket, Martina Johansson, Centerpartiet. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman, och tack, Lena Hallengren. Ja, alltså om det är en eller två eller tre metoder som är de bästa, nej, det är inte jag heller människa att avgöra, utan det där måste göras tillsammans med forskningen och de yrkesverksamma. Och där vi i det landar i vilka metoder är det vi ska använda. Både i barnintervjuer, barnsamtal och i utredningsmetodiken, så att vi vet att vi är rätt, att det blir rätt och att det blir en enhetlighet och likhet i hela landet. Och oavsett om jag är en oerfaren eller en erfaren socialtjänstmedarbetare, så har jag verktyg så att jag kan göra det här jobbet. Det är det jag är ute efter. Och om SBU kommer att leverera detta eller inte, det återstår att se, men vi behöver fortfarande jobba. Men jag har också en fråga som, alltså, som jag varit inne på, och den, jag nämner ju det här med att inom polisen, för att få genomföra barnintervjuer, så har man en särskild utbildning. Motsvarande finns inte i socialtjänsten. Är det någonting som ministern är beredd att titta på för att säkerställa att barn kommer till tals på rätt sätt och att de blir delaktiga? En annan fundering som jag tycker fortfarande, som jag inte har nämnt tidigare, men som jag skickar in så här i sluttampen, det är ju också, hur ser vi på grundutbildningen när det gäller socionomutbildningen? Vilka verktyg ska vi ge de som går utbildningen från första början, så att de har de här bitarna med sig? För det är ju en väldigt bred utbildning idag som den är. Och jag tycker det är viktigt att vi känner att det blir en hopkoppling med forskningen i allt det vi gör i det här området. Precis som inom andra områden inom hälso- och sjukvård till exempel. Där vi har mycket koppling till forskning i alla metoder och utredningar om diagnoser. Tack så mycket. Där stannar jag. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Slutanförande, varsågod. Tack igen, fru talman. Nej, men det var väl alldeles utmärkt att komma in på det även om det var på slutet. Därför att jag tycker att det finns all anledning att säga att inte specifikt socialtjänst, men många av de sociala insatserna behöver en tydlig vetenskaplig och empirisk grund faktiskt att vila på. Det tror jag att alla tjänar på. Inte minst personalen som arbetar, som ska känna trygghet i att man arbetar med någonting som förväntas kunna ge vissa resultat. Och där ser det olika ut, precis som Martina Johansson beskriver, jämfört med hälso- och sjukvården. Men jag vill ändå säga det att givet att man ändå har en grundutbildning, många av de som arbetar i socialtjänsten möter ju barn och unga. Det är inte några som gör det som behöver en speciell utbildning, utan det här är ju en kunskap som alla behöver ha om man ska arbeta i socialtjänsten. Och
Socialstyrelsen har ju ett uppdrag som de alltså har haft sedan 2018. Det har förlängts och det pågår även i år. Vi får väl se hur det blir de kommande åren. Men att stödja huvudmännen yrkesverksamma och se till att man bygger kompetens och stabilitet i det här området. Och det är också viktigt att man får medarbetare att stanna. Därför att det här handlar ju också om erfarenhet, att känna trygghet som socialsekreterare i de här samtalen. Det är inte bara en fråga om att man har rätt metod eller rätt verktyg, utan att jag tror att rätt många förstår vad jag menar. Att känna att man faktiskt vilar tryggt i att ha de här svåra samtalen. Och där behöver man stötta varandra, kollegor emellan. Det är viktigt hur chefer stöttar sina medarbetare. Men Socialstyrelsen har tagit fram ett kunskapsstöd för yrkesverksamma inom socialtjänsten som möter och samtalar med barn. Ett sådant underlag finns. Det är inte att betrakta som en utbildning kanske på det sättet som i polisen, men det är någonting som finns tillgängligt och som jag förväntar mig att man förstås tar del av om det är så att man arbetar med barn och unga i socialtjänsten. Tack så mycket för interpellationen. Tack så mycket för det, och därmed är debatten med anledning av interpellation 308 av Martina Johansson.